För att du ska kunna stävja oss och hitta en ökad konkurrenskraft, ökad innovationskraft, så måste vi jobba med kreativitet. Och kreativitet handlar väldigt mycket om gränsöverskridande möten. Att gå utanför den traditionella normen, att våga gå utanför den här trygga, säkra boxen. Vad händer i mötet mellan ingenjören, innovatören, teknikern, tillsammans med poeten, författaren, musikern? Vad händer? Vad kan vi få ut? Någonting större. Den snabba teknikutvecklingen med smartphones och surfplattor har lett till en ökad mobilitet. I och med det har efterfrågan på geografisk informationsteknik fullkomligt exploderat. I Gävle finns klustret Future Position X som är världsledande inom detta område. Hur vi kan utveckla ett bättre samhälle med hjälp av att använda den information som finns i de flesta produkter och tjänster idag. Det vill säga, vart befinner de sig? Vart finns människor? Vart finns våra kunder, saker, företeelser? Vart finns maskinen som säger pling inne på sjukhuset och vad är patienten som behöver den? Det jag ser idag när det gäller det offentliga och framförallt inom hälso- och sjukvården, så skulle man med det vi håller på med, alltså geografiska informationssystem, så skulle man kunna utveckla tjänster i våra företag som skulle kunna göra att man använder skattebetalarnas pengar på ett betydligt bättre sätt än vad man gör idag. Lantmäteriet har jobbat med digitalisering av geografisk information sedan 70-talet. Men det är först de senaste 10 årens utveckling med datorer, mobiltelefoner och internetutbredning som gör att vi nu fullt kan dra nytta av den utvecklingen. Vi utvecklar framförallt appar idag som nästan inte 100% har någon koppling till GIS. Och tack vare klustret och FBX så har det blivit lite av vår specialitet. Tillväxtverkets och EUs satsning med regionala utvecklingsfonden innebär möjligheter för både företag och regionen att fortsätta utvecklingen med en samverkan mellan Högskolan i Gävle och Lantmäteriet och på så sätt skapa en regional attraktion för nya företag. Här i Gävle-regionen idag har vi ungefär 200 företag och organisationer som jobbar tillsammans i klustret. Vi är 2000 specialister i Gävle som dagligdags jobbar med geografisk informationsteknik. Ungefär 6000 människor som har sin dagliga utkomst ifrån det här området. Och totalt sett är vi 27 000 personer som jobbar i de här medlemsföretagen här i regionen. Ja, det började med att räddningstjänsten i Gävle ville ha fram ett verktyg så att de kunde spåra anlagda bränder. Ett kartbaserat sådant. Och nu har vi tagit fram det och vi vill faktiskt påstå att våra system klarar av att förutsäga var bränder kommer att inträffa. Var bränder kommer att inträffa. Det finns många innovativa miljöer i Sverige där idéer kan växa och utvecklas. Stöd från Europeiska regionala utvecklingsfonden förstärker den typen av satsningar.